mycket stark kille. Oj, oj, oj. Oj, oj, ja. Kom igen då. Kom igen då. Jag tar den då. Jag tar den. Ja, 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 ja. Bra! Åh, kom igen då. Kom igen då. Äntligen. Ja! Och du tog den! Så stor! Så stark och stor. Starkis. Starkis. Du är stark. Ta den här, kom igen! Långsam! Ja! Bra! Oj! Ja! Bra! Oj! Vad stark du var! Vad starkt vann du den! Nu var det inte mycket. Ja! Vad stark du var! Bra killen! Så stark och fin! Är den god att tugga på? Är den god att tugga på? Är den god? Är den god? Ja! Finis! Det är lite långt. Oj, inte tugga, det ska dra. Dra. Oj! Där var du stark! Ja, där var du stark! Ja! Bra! Bra killen! Bra! Så, är du trött nu killen? Så. Ska vi ta din mat? Ska vi jobba lite med maten? Ska vi jobba? Ja, kom igen då! Jobba! Oj! Bra! Vet du min rumpa? Bra! Ja! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj! Bra killen! Brrr. Oj, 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 oj! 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 Au! Aj, aj, aj! Snyggt killen! Oj, oj, oj! Oj! Bra! Ta med dig den! Ta med dig den! Vad är det med dig? Oj! Den är skittunn! Den är skittunn! Skittunn! Tunn! Ja! Nej, ta den då! Bra! Ja, ja! Ta den, ta den, ta den!
kille. Oj, oj. Du, hämta den. Du får hämta. Vad är leksaken? Vad är leksaken? Hämta. Hej, Stumpen. Du, Flamenco. Jag har lagt spår med din mat. Du får mat sen. Men just nu ska du ligga i buren. Flamenco. Du, buren. Nej, buren. Bra. Så, stanna där. Sen är det din tur. Sen är det hans tur. Det luktar gott. Du ska få mat sen. Men du? Bra! Ja! Kom igen! Oj, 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 oj! Bra! Snyggt, killen! Bra! Vad snyggt. Ta den! Kom igen då! Bra! Snyggt! Hämta